Ett av de moment som mountainbike handlar om är att ta sig över stockar och stenar. Och det görs ofta med en teknik som kallas bunnyhop. Och den går till så att du först sjunker ihop, rätar ut dig själv och närmast gör någonting som kan liknas med ett jämfotahopp. Då kommer cykeln att följa med dig över stenen eller över stocken.